Härligt intro i Norrköping. Det är konstgräs på banan om du inte vet om det redan. Och så har vi ÖIS i rött och vitt och hemmalaget Sleipner i lopp. Vad var tanken idag när ni gick ut på banan? Nej, vi går ju alltid ut för att vinna. Vi ska ta 3 poäng, så är det ju. Och jag tycker att vi står upp väldigt bra i första halvlek. Mm. Jag tycker vi är ganska jämnbra lag med ÖIS. Som våran startelva såg ut idag. Mm. Så vi hade förhoppning att ta 3 poäng, absolut. Okay. Ja, så skallar man ihop det här. Hinner vi se något där på reprisen här? Ja, nu skallar man ihop ordentligt där. Ja, båda spelarna. Det var Len och sen, ja, vi ser inte numret på Sleipner-killarna. Amen. Vad tyckte du om matchen? Jag tycker om första minuten så chockar de oss och får en tidig frispark i bra läge. Men sen så efter matchens gång och halvlekens gång så tycker jag vi spelar upp oss. Mm. Och i andra halvlek så tycker jag vi kör över dem totalt. Mm. Och visar för vet. Ja, Holländer ut med den på kanten. Och så kommer bollen in och vi har boll! Titta på den igen! Ja, en härlig nick där. En härlig nick. Ja, då har vi 1-0 till ÖIS. 1-0 till ÖIS. Ja, det var en fin nick där. Oskar Wallén naturligtvis. Det använder huvudet. Är det en specialitet? Ja, det, jag vet inte. Det har blivit det. Mm. Jag har varit lite kortare för när jag var yngre. Jämförelse med medspelare motståndare, så det är spänst och sånt fick jag ju träna på då. Mm. Men det kommer ju till nytta. Ja, det är gött. Är det något ni tränar på att du ska ta höga bollar? Nej, inte så inte speciellt. Nej. Men det blir mål nästan varje match. Det har blivit en del mål nu. Det är gött att det rullar på. Det är absolut. Gött för laget att vi producerar. Mm. Jag är live nu. Vad hände med den killen, han som ligger där nere? Vet ni det? Vi tror att det var han som gick ihop med Hell, så att båda. Men det är hyfsat allvarligt alltså. Det verkar så. Okej. Ja, okej. Ja, Lindström fick en hyfsad smäll där, så att ja, vi ser att Båren kommer också. Så att ja, antagligen hjärnskakning naturligtvis. Det var ju en allvarlig skada. Vem var det som blev skadad och vad var det som hände? Efter vårt första mål är det väl som Jakob Lindström blir liggande vid mittlinjen. Mm. Med en han har fått en armbåge mot huvudet. Mot huvudet, ja. Så han är på sjuk. Match idag? Första halvlek blir väldigt tempofattig. Och där kommer vi inte upp i nivå. Mycket spelavbrott, det är 4 byten redan i första halvlek. Mm. Så att bollen är död mycket och det blir liksom ingen riktig rytm i det. Mm. Så jag tycker det blir bättre i andra att vi liksom får spela fotboll lite mer. Ja, farligt skott där! Och då har vi mål! Leinar som gör mål där på returen. Leinar mål på returen. Ta på den igen. Ja, då har vi 0-2 i matchen. Leinar målgörare. Ja, det var en långt upp i banan Leinar där. Slutet av matchen. Vi kommer ju få intervjuer, så det kommer ta en liten stund innan man kommer hit. Ja, då har vi mål! Emil Karlsson får möjlighet och då gör han mål också.
Ahlberg är en bra målvakt i Slaten, det är helt klart. Ahlberg i målet gör väl en kanoninsats ja, trots 0-3. Ja. Nej, men han är bra. Vi har två bra målvakter. Han skadade sig förra veckan nu, Jimmy då, som var riktigt bra då. Robin går in och gör en riktigt bra match idag tycker jag. Så att, de hade väl några virket med tror jag. Ja, precis. Det var några bollar ganska... För det var många målchanser idag. Ja, det... Emil Karlsson. Anderberg. Ja, han håller i bollen. Så går han på ett bra skott och det är mål. Anderberg tittar på den där. Avancerar. Och ett härligt skott där, Anderberg. Så håller han i bollen och sen ser han till att sätta den otagbart för Ahlberg där. Ja, då fick vi se Anderberg. Kan göra mål, det vet vi. Det ligger Sleipner sist. Vad är tankarna? Nej, vi tuggar på, vi gnetar på. Vi vet vad vi kan. Så det är kanske inte just ÖIS vi kanske ska ta 3 poäng av. Det kanske inte. Det är väl de andra lagen bakom. Precis. Där som. Okay. ÖIS vunnit 0-4 idag. 0-4 i matchen. Nej, det är som Peter sa, jag tycker i första halvlek är vi med i matchen helt klart och hade väl förhoppningar här att kunna snuva dem på någon eller några poäng, men när de gör sin 2-0 i andra halvlek här tycker jag då släpper det för dem och de släpper boll riktigt bra så att vi förlorar mot ett bättre lag idag. Absolut. Vi skakar dem tycker jag i första halvlek en bit in i andra. Det gör vi. Men de vinner väl förtjänt tycker jag.